Jag filmar inte. Nej. Tycker. Nu ska jag. Är det någon Filippa här? Nej, det är inte. Det är en tumme. Ja, där. Det är så jävla sexigt. Aj! Förlåt. Så stor under tid, förlåt. Ja, men du kommer inte göra det. Fast det var den där kudden. Nej, fan. Alltså, du bländar hela mig. Hallå. Jaha, jag trodde det där var... Ska vi titta in här? Hallå. Aj, jag rev mig själv på näsan. Jag tror jag börjar blöda. Kolla! Här har vi ett hår. Ja. Kolla här. Det är fint. Kolla visken. Kolla inte. Ticka. Alltså. Jag kommer skratta så mycket jag kissar på mig. Fint. Var det min tofs? Har jag ingen båda ut? Never say never. Nej, sluta. Du måste ta det lite lugnt här, jävla Greta. Hit kommer den. Död. Ticka. Ja. Jag är Mufasa. Nej, det är Simba. Jag är Mufasa. Hallå. Vad är det här? Du vet att jag håller mitt handtag. Hej Filippa, du ligger i min fitta. Nu var det min mage. Och du vet att jag är gravid. Ja, jättegärna. Vem är den blivande pappan? Det är Erik, Justin. Vem är Erik? Erik i Grönvall, eller? Så, det tänker vi måste. Jaha, fast han är min.